En décembre. Gerda Andersson, varsågod. Kom med. Åh, jag kan inte gå så fort nu för din. Åh, jag vill. Jag har drygt. Trappen är då. Nej, hurda. Hur ska jag då det här på? Oj, det här var drygt. Var det någonstans jag får sätta mig? Varsågod och sitt gärna. Oj, tack, tack. Ja, Gerda. Hur var det med Gerda då? Sväljer så håller om bena. Ödem, ja. Jag förstår. Ja, inte örkena heller. Jag är helt slut så fort jag ska göra minsta lilla. Jag förstår. Jag får inte i mig någon mat heller. Dålig aptit. Ja, jag förstår. Och kliar gör det. Jag kliar något så otroligt. Det är som jag skulle vara en gammal skabbräv. Glada. Jag förstår. Och du hör för hur det flåser. Det är som en jakthund. Jag förstår. Förstår och förstår. Vad är det han förstår egentligen? Alla piller som jag har fått. De hjälper inte en dugg. Gerda. Ja, men vad är det för fel på mig då? Ja, Gerda har drabbats av uremi. Du får väl kalla vad du vill, men då får du väl ge mig några piller som hjälper mot här då. Gerda, det finns ingen medicin som hjälper mot njursjukdom i slutstadiet. Slutstadiet? Vad säger du? Är det slut med mig? Det finns inte något att göra. Jo, det finns en metod som heter dialys. Dialys? Vad är det här, Fladda? Dialys är en behandling som avlägsnar Gerdas ödem. Minskar klådan. Ger dig orken tillbaka. Dessutom får du tillbaka din aptit. Är du något tökig där underverk? Jag tror att jag på henne. Vad skulle det vara för någon slags mirakelkur? Ja, det är ett mirakel. Dialys. Detta under. Detta mirakel. Och är mäktigare än allt annat på denna jord. Dialysen. Ett enda vapen. Mäktigare än allt annat. Dialysen. Vilken kraft. Världens första och största atombomb är dialysen. Detta under. Detta mirakel. Nu skjuter vi iväg nålarna. Ett mirakel som tomas dialysen. Detta mäktiga jag lyser världens största mirakel. Dialys, detta under. Att leva är att ultrafiltrera från blodbanan till dialysatsidan till avloppet. Om dialysen säger nej till patienten i 60 år, ja, då dör hela mänskligheten ut. Detta under. Ja, så är det. Ett mirakel som kallas dialys. Mirakel, mirakel, mirakel.
kom, tryck bort larmet, är du snäll? Dialysen gör aldrig fel. Dialysen klottar ibland, men bara om människan har dabbat sig. Vilken kraft! Filtret är nummer ett, glöm inte det. Ett mirakel som kallas dialys, ett mirakel. Men blodtrycket, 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 blodtrycket! Höj foten, dansister! Thank you.